Torsdagsträning, två dagar till hemmapremiär mot Dalby, påskafton klockan 12. Sebbe Persson, hur kändes träningen då? Jo, det var bra. Mycket, alltså mest försvarsspel. Och ja, tydligen enligt Fredrik gick det bra. Känns det som du kommer ha koll på Dalbys yttermittfält här? Nej, men fan. För ja, nu ska jag göra mitt bästa i alla fall. Du var enligt bloggen näst bäst på plan senast. Är formen god? Ja, den börjar i alla fall bli bra. Känns det som, men ja, det finns säkert lite kvar att jobba på. Men det kommer väl. Det var din första tävlingsmatch för A-lagsspel. Hur kändes det? Var det något speciellt? Ja, det var rätt gött. Fick göra mål. Men ja. Var du nervös innan? Ja, det var faktiskt. Visste inte riktigt vilket tempo de skulle gå ut med och så, men det känns bra. Vad vill du förbättra i ditt eget spel nu på lördag? Mer kanske förbereda situationen innan man har kollat upp så man kan inte bli så stressad när man får bollen. Ja, men det hjälps för att komma ut på planen. Så. Vad tycker du laget behöver förbättra från lördagsmatchen? Alltså, kanske gå ut och ha lite mer fightingvilja direkt. Annars vet jag inte, det kommer väl. Ja. Vad tror du om matchen på lördag? Jag tror det blir 3-1. Hur känns det hemmapremiär, första matchen för dig med A-laget på Vallen, nya tröjor, mycket folk förhoppningsvis? Ja, blir det så är det ju ett drömscenario. Och du gör ett nytt mål? Ja. Ett riktigt mål den gången kanske? Ja, kanske. Ge fan, jag petar på bollen. Ja, jag ska det. Ja, men det är gött, då ses vi på lördag. Gör vi.